Okej alla, välkomna tillbaka till en lite annorlunda video. För idag ska jag visa er hur jag gör en video från start till slut. Den här videon är videon jag la upp igår, det är den jag ska göra nu. Till att börja med kan jag visa bara lite snabbt här. Jag har lampor som jag kan ändra färg på. Jag har visat dem förut. Jag har alla de här olika färgerna jag kan ändra till för att det ska bli olika ljus. Vissa videos har jag typ rött. Då gör man sådär. Blir det rött. Eller nu lite mer rosa kanske. Så det första jag gör är att jag ställer in det här. Så lampor, absolut prio 1. Sen beroende på om jag spelar in med den här kameran, vilket jag oftast gör, då har jag har liksom en laddningsstation. En plats där jag bara konstant, efter att jag har spelat in, så tar jag ut batteriet, stoppar in det i min laddare. Så att den laddar varenda kväll liksom, innan jag ska spela in. Det är väldigt jobbigt om man spelar in en dag och sen inser man att fan, jag har ingen batteri. Det har jag hänt flera gånger med min mic, men min mic har faktiskt egna batterier, så jag kan bara fylla på konstant. Om min mic dör, då kan jag bara sätta in nya batterier. Fixar så att min mic är på rätt plats. Kollar att ni kan se här, den här grejen, det här är det jag spelar in med. Det här är den jag spelar in med. Så basically, om den här inte lyser, då vet jag att den inte spelar in. Det är många gånger jag har missat det ändå. Sen har jag också de här måste jag hålla på med så att inte ljudet är för starkt. Och några videos sen så glömde jag göra det. Sen så på min dator, om jag ska spela in skärmen, så sätter jag igång det. Och sen också om jag ska spela in en video med ljud från, till exempel om jag ska kolla på en video eller vad som helst, då måste jag sätta igång mitt inspelningsprogram också. Sen har jag den här för att spela in min skärm. Så som ni ser här har ljudet från datorn som går till mina hörlurar som sedan går till en inspelning. Så, men den här videon vi ska göra nu, det är ju gårdagens video om ni inte har sett den. Rekommenderar att ni ser den innan, för att annars blir det ju en massa spoilers. Nej, jag vet. Den här videon som vi ska göra idag, det är GeoGuessr. Och för att göra GeoGuessr behöver man inte något ljud. Ja, då behöver man bara kamera och skärminspelningsprogram. Så det är alltså setupen. Jag har min kamera igång, jag har min mic igång, jag har mitt skärminspelningsprogram igång. Lamporna sitter. Den här brukar jag ha te också, för det är jävligt nice att ha. Nu ska jag faktiskt spela in videon och ni slipper se hela det, som tur är för er. Så nu kör vi. Det här är ett exempel på de här dör, alltså ibland så jag har en sensor egentligen som gör att de liksom håller sig i 15 minuter. Så första gången så kommer den dö efter 15 minuter och sen får man bara sätta på och sen efter det så funkar det forever. Okej, nu är vi klara här med videon. Så nu, basically det man gör är att trycka den här knappen. Det gör basically att videon slutar spela in. Så när jag har gjort klart en video så gör jag en ny folder. Så skriver jag typ, den här kommer heta GeoGuessr. GeoGuessr. Det är inte så jätteviktigt att man stavar rätt. Så nu har jag gjort en ny folder i min YouTube-mapp som heter GeoGuessr. Jag brukar inte ge den en namn, så den heter bara Untitled. Men det spelar ingen större roll. Jag brukar sluta spela in på mikrofonen, så nu kommer ni få dåligt ljud igen. Sen tar man ut minneskortet ur den här. Stoppar in det i liksom i datorn. R2TR, det är den här micken. Sen har jag BU och LR, det är de här två mickarna. Okej, så basically, här pastar jag in mina två ljudinspelningar. Och medan de håller på så brukar jag slänga in min video också. Men nu håller jag på att spela in video, så jag kan inte göra det. Sen har jag min template här. Det kopierar jag, pastar in här och ger den namnet typ Geo. Så där har jag min Premiere-fil för den här inspelningen, basically. Basically, det där är det vi behöver tills vidare. Sen måste jag ta ut det här och det ska jag göra nu och bara flytta över de filerna. Så be right back. Okej, så basically det jag gjort nu är att jag har importerat alla mina videos här. Så det är allt jag har spelat in idag. Hela folden ligger på 20 gig. Så vi har min skärminspelning, mina två inspelningar, video. Sen brukar jag göra så att i första klippet brukar jag göra en thumbnail, vilket jag obviously glömde. Sen har vi faktiskt den här, för att jag kom på det nu i efterhand.
Jag filmar ju när jag gör min thumbnail. Den här tänker jag. Så det man gör då är man, eller så här gör jag i alla fall. Det här basically, hela den här videon kommer vara hur jag gör en thumbnail. Så basically det jag gör är att jag bara tar hela den här rutan. Bam. Och jag har redan, jag brukar dagen innan gör jag redan liksom first draft. Så jag har här, min förra video hette Galna företagskopior. Så basically det jag gör är bara, jag kopierar texten från förra videon. Den här gröna grejen, ramen som jag har på varenda thumbnail. Så, och nu är det bara att dra in den här bilden som jag precis screenade. Så där har vi min bild. Och det jag tänker är, om ni har sett videon då vet ni vad som pågår i videon. Men om ni inte har sett den då vet ni inte. Så det som händer i den här videon är att vi försöker få 0 poäng. Och då känner jag att man kan clickbaita det på något sätt med att säga typ, jag fick 0 poäng i GeoGuessr. Så, och då för att det ska typ stå ut lite mer tänker jag att 0 poäng ska vara rött. Det är så här väldigt konstiga. Nu bara gör jag som jag brukar göra. Ni får leva med det. Sen vill jag också att den ska vara typ större. Så typ 300 kanske. Och då blir det lite problematiskt här med det där. Men 270 kanske. 190. Sen den där måste vi också dra upp lite. Så säg 200. Ja, det här blir jättebra. Så där har vi min text. Så vi kan kanske göra den lite mer centrerad. Jag vill ha en ram på mig själv. Så då brukar jag klicka på bilden på mig. Trycka på den här. Och sen bara select subject. Så brukar den göra ett ganska bra jobb. Ja, som ni ser. Det här blir ju alltså relativt bra. Och problemet med, om jag trycker select mask. Då kommer den hålla på med så här. Håller på med det här. Det här är ju jättebra om man ska liksom få ut hår och shit. För då blir det verkligen exakt som man vill med håret. Men om man har de här vita. Då blir det massa konstiga streck i håren. Det här har jag lärt mig. Så basically det jag brukar göra är. Jag bara trycker CMDJ. Då kopierar den det mig. Basically. Jag dubbelklickar där. Och så trycker jag outer glow. Så här gör jag. Sen har jag gjort en make default av min standard. Liksom. Standard ram har jag gjort en default av. Så att jag slipper liksom hålla på med det. Om jag känner att nej men fan. Det blev lite mycket här. Eller ja, jag vill ha en. Nu vill, jag tror inte jag vill ha det. Men om jag skulle vilja ha att det är en ram emellan. Så kan jag bara ta suddet. Och så tar jag bara, jag tar 100 har när jag drar ner den. Så kan jag bara göra så här. Så blir det liksom, så kan jag vara lite mer exakt med mina drag. Typ sagt, tror jag inte att det blir så snyggt här faktiskt. Ja, för nu tänker jag bara på det där tror jag. Så håret här kan man, om man vill kan man ju ta bort det egentligen. Jag tycker typ att det är så jävla fult. Jag tror vi tar bort det. Och det har jag gjort flera gånger att jag liksom väljer att ta bort hår typ. Vanligtvis så gör jag så här och så bara tar jag bort. Man behöver inte vara så här jätteförsiktig i och för sig. Men om man vill vara det, då kan man alltid göra så här också. Så, alltså det är ganska fult gjort. Men nu helt plötsligt har jag inget hår där. Jag tycker att det brukar bli ganska tråkigt om man bara har det så där. Så då brukar jag bara slänga in en sån här. Och sen har jag liksom en screenshot från själva spelet. Då tänker jag att vi har typ det här som är någon slags background. Sen den här blir någon slags, att vi har den liksom ovanför. Vi lägger det här mer centered. Så de här två ska vi lägga i mitten lite mer. Där, och så gör vi så där. Och så väljer vi den där färgen. Så. Och den vill vi ha under våran rektangel såklart. Men typ så här, bara för att det inte ska se så jävla hårt ut. Så där ut lite. Man tar hardness 0 och så suddar man lite. Då blir det mer på något sätt. Alltså att det är, man tänker att det är en del av. Så typ det här kan man ju sådär ut lite. Då, nu tänker ni obviously att ja, men Douglas, det här ser ju helt och jävla idiotiskt ut. Ja, det vet jag. Men vi ska fixa så man ser den. Den här kan man egentligen ha ovanför, tänker jag. Yes, okej, okay, nice. Och den ska vi göra lite större basically. Så där, då har vi den där. Slänga på en stroke på den tycker jag. För att det blir lite roligare då. Om man ser den lite. Så, och sen egentligen ska vi ha en shadow på den där tycker jag. Ja men typ så där. Alltså nu ser den ju i alla fall helt okej ut. Man kan göra massa grejer. Men liksom det här skriker lite. Oj, man skulle kunna göra typ den här texten lite större också faktiskt. Och basically det man gör nu är man bara sparar alltså Photoshop-dokumentet och stänger. För att jag har någonting som heter Image Assets. Vilket innebär att allt jag gör här inne sparas direkt till en ny fil. Jag slipper basically spara dokumentet varenda gång genom att gå till spara som, JPEG, bla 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 bla. Så basically nu om jag går till min YouTube-folder och så går jag till thumbnails och så går jag till mina Image Assets. Så går man till GeoGuessr här.
.jpeg. Då har jag liksom min färdiga fil här redan, utan att ens behöva göra något. Och anledningen till att jag sa nog inte det, varför jag gör tandelsen först, är för att det är bara så jävla mycket skönare, för att då är man liksom färdig med det och då slipper man tänka på det senare. Och för att när jag exporterar min video så exporterar jag direkt till YouTube. Jag exporterar inte och sen går jag till YouTube och sen lägger jag upp. Så det går från min redigerare till YouTube på en gång, vilket är jätteskönt. Och då måste man typ... Så nu basically det vi ska göra är att vi ska öppna våran Premiere-fil. Och medan den öppnar kan vi ju bara selekta allting vi vill ha i, vilket är basically allt. Okej, så här har vi mitt template så att säga. Om ni känner igen kanske de här låtarna, men basically jag har lagt ut så att låtarna ligger konstant på mitt så basically alla de här låtarna. Ni känner kanske igen dem, de är typ i varje video basically. Men i alla fall, den är alltid låst, så när jag kommer in så är den låst. Ingenting kan hända med min musik när jag lägger in det. Det första man gör är att man går till liksom sitt project. Och här har vi liksom musik, other, solid, sequence och sen nested sequence. Så den borde jag egentligen ha där. Medan den håller på att importera kan vi visa lite. Så här har jag mina två solids. De ändrar jag varje vecka. Så här har vi massa skit som jag inte använder någonsin. Och sen musik. Här har vi various assets. Typ den här texten har jag här, vilket basically bara är textdokument och sen en trackmate key på en blinkande grej. Så basically jag kan ändra det här till vad som helst och så kommer det blinka. Så ni har sett det kanske i ett annat avsnitt. Vad är det här vet jag? Ja, det här är olika swooshes typ om jag vill ha det. Sen har vi mitt outro här. Och det är basically jag har gjort där i After Effects och sen har jag bara slängt in det här. Jag tror jag har en key på det faktiskt. Ja. Så om jag tar bort den här keyen då är det faktiskt svart bakom. Så basically det här, här emellan måste jag ha ett klipp. Och sen efter det, här är det liksom, behöver jag inte ha något klipp bakom. Kul, jättekul. Och nu är den klar faktiskt. Det man gör är att man kollar första klippet. Så det slänger man in där. Skit samma hur du gör med det. Sen har du din första ljudinspelning. Så den kan vi ta bort och så har vi faktiskt hela våran inspelning här. Gör man så och så går man till synk och sen enter. Så där. Så basically det den gör är att den bara synkar ljudet direkt. Så man slipper göra det. Så nu kan jag faktiskt bara göra så där. Och sen jag vet inte om det är något. Ifall att ibland brukar jag typ så här förra videon så sa jag: "Åh, Douglas som redigerar. Nu ska du spela ljudet från min kamera." Så typ ifall att jag gör någonting roligt i början, vilket jag inte tror, men jag tror vi tar bort hela den faktiskt. Jag brukar faktiskt stänga av det här. Jag blir så störd av det. Det brukar ta ett tag innan jag sätter igång. Och sen nu börjar jag med den här videon, tror jag. Det man kan göra är, mitt ljudklipp kör hela tiden. Och mina videos, de klipper ju lite då. Det jag kan göra är att jag bara klipper där, för jag vet att den är slut där. Och sen gör jag så, och så länkar jag dem tillsammans, så att de liksom sitter ihop. Okej, så det här är då intro till, jag vet inte vad jag ska säga. Det är intro till den här videon som ni redan har sett. Sen har vi intro till nästa video här. Lite komplicerat just den här faktiskt, måste jag erkänna. Nu tänkte jag att jag ska redigera lite. Ni slipper se mig när jag redigerar, för att det tar bara otroligt lång tid. Så visar jag när någonting spännande händer. Så att ha det bra. Det kan ta ett tag. Så hejdå. Okej, okay, nice. Nu har jag redigerat version 1 av den här videon. Så basically det jag har gjort är att jag har gjort en ganska snabb genomgång. Ni kan se här hur min timeline ser ut om ni vill. Just den här videon är faktiskt ganska basic. Så jag tänkte bara snabbt, för det första vill jag visa hur jag gör mina... Ja. Men basically det man gör då är att till exempel här. Nu vill jag att jag ska vara här i hörnet. Och basically det du gör är att du går in på den här. Sen brukar jag dra upp den här till tredje position. Eller ja, video 3 som det heter. Sen drar man in sin
sån här. Solid heter det. Då kan man ta olika färger liksom. Då gör man i alla fall så att man går till ColorMate, Enter, och så väljer man en färg. Klickar man så där. Och då basically har vi den under videon, screen recording. Det här är då helt fel timeout såklart. Bara för att ni ska få se liksom hur det funkar, så kan jag dra min cam till den här. Och då kommer det vara helt grönt här bakom. Sen när jag drar min new solid, då kommer helt plötsligt videon visas bakom. Men det är i alla fall så jag gör för att få min lilla cam view. Men nu tänkte jag visa lite snabbt vad jag har gjort med mitt liv. Så det här är hela videon basically. Och det man brukar, det eller det jag gör då, jag ska inte visa er när jag går igenom det, men det här var en quick pass through. Så det jag kan börja med faktiskt är att jag kan dra in min, alltså den här lilla korta lilla grejen. Den vill jag att den ska vara så där. Jag gör inte, men basically så är det mycket bättre. Min dator gillar inte när det är så här mycket som händer, som ni kanske har märkt. Men det jag ska göra nu i alla fall är att låsa upp den här och låsa alla andra spår basically. Och anledningen till att jag gör det är för att det är det jag ska visa nu. När jag nu spelar videon, ja, jag vill att det ska vara musik här, och sen vill jag att det klipper här så att det blir liksom en paus här, att man klipper, och sen istället för att bara klippa igen och ta bort, för då skulle det bli så här konstigt med musiken och man tar bara bort onödig musik. Så gör man så att man trycker A, eller man, jag vet inte vad den heter, track select forward tool, och så drar man bara den över till dit man vill att musik ska börja igen. Så basically anledningen till att jag har låst allting är för om jag skulle ha ett lager på, om jag nu skulle göra så, då som ni ser här, Douglas du får zooma in och visa, då drar jag liksom med allting typ. Så det är det jag ska göra nu, och efter det kommer jag tillbaks, kanske inte jättedetaljerat. Om ni vill se en detaljerad video på det, då får ni rösta här uppe, och om jag får mer än 50% så gör jag såklart det. Men i alla fall, nu ska jag redigera, så BRB. Okej, nu är jag färdig med min video. Ni kan se här att min ljudkanal som är olåst har fått massa små klipp i sig. Jag har basically allting vi vill ha, och jag har kollat igenom det, sett att det är inga fel. Så då gör vi det som är nästa steg, och det är att exportera. Och för att exportera trycker man Ctrl M eller CMDM om man är på Mac. Och sen, eller så går man till fil och exporterar här. Men det, vem fan gör det? Det är bara, men i alla fall, sen har vi då våran video, ja, exportering basically. Så det jag brukar göra är format H264 och sen bara custom. Jag trycker bara match source. Så här, alltså folk håller på med här med YouTube och skit, och så bara yeah I do 4K, och sen trycker de här ändå, och då blir det ju custom där. Jag fattar inte. Det är många, jag har sett många YouTubers som så här pratar om hur de exporterar typ, och så gör de så. Man bara, men varför håller du på med så här YouTube settings? Men skitsamma, jag tycker att det här funkar bra. YouTube tycker att det funkar bra också. Men det här, jävlar vad högt. Den ska inte vara på 40. 40 är liksom pretty damn crazy. Om man är på 1, då kommer det, är då det blir så här laggigt typ, så här, ah, mitt ansikte blir lite så här deformerat. Så jag brukar köra på typ 7 någonting. Då brukar den bli ungefär en halv gig eller en gig. Man kan också köra på 5, men jag tycker att det är typ 7 funkar, och jag har mycket minne att leka med. Och sen går vi till publish. Det här tror jag inte många gör, eller jag vet inte om det är många som gör det, men tror inte att många gör så här. Många går in på YouTube, lägger upp via YouTube, men jag gör så att jag går hit och trycker YouTube. Och sen som ni ser så är jag redan inloggad här. Basically förut, innan det här var en grej, så jag exporterade, gick in på YouTube, la upp thumbnail, bla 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 bla, för att jag inte hade den här lilla option-grejen. Så basically förut kunde man inte lägga till sina egna thumbnail, utan man kunde bara lägga till titel och description. Men nu kan man göra det, så därför har jag börjat använda det, och det är så mycket bättre. Det kan vara så att den heter något annat, för jag vet inte om jag kommer använda det som min titel. Men sen har vi min privacy. Då vill jag att den ska alltid vara private. Basically varenda gång jag lägger upp, så lägger jag upp private, så att ifall att någon copyright claim kommer, om en musikbransch till exempel vill att jag ska ta bort den här låten, då gör jag det innan jag lägger upp klippet, istället för att jag ska lägga upp klippet och sen behöva ta ner den och lägga upp igen. Sen har min thumbnail, då väljer jag från image och så går jag till choose file, och sen har vi då här mina thumbnails under assets som jag visade förut. Så då väljer jag den vi gjorde. Och sen är vi helt klara. Så då trycker vi bara export. Och då kör den. Och basically min output, alltså där jag lägger den, det spelar ingen större roll. Så jag lägger den bara i en folder. Sen kör den bara. Och nu står det att det kommer ta 17 minuter. Vilket är typ ungefär hur lång tid det tar. Det tar mellan 10 och 20 minuter.
beroende på hur stor den är. Men det är basically hela processen till att göra en video för mig. Så gör jag för att göra en video. Jag hoppas ni gillar den. Lite speciell video kanske. Men jag tyckte att det var kul att göra något spännande. Och så är det kanske någon där ute som är lite sugen på att göra en YouTube-kanal. Då är den här videon för dig. Men jag, bara för att ni gör en YouTube-kanal måste ni inte ha en kamera så här eller en mic som jag har. Om ni vill göra en YouTube-kanal, ni kan alltid börja från liksom att använda er mobil eller vad som helst. Om ni har någon dålig kamera, lek lite med den. Använd den. Och sen kan ni redigera med vad som helst. Det finns hur mycket program som helst som är gratis. Typ så här DaVinci Resolve. Skitbra program som är gratis till en viss del. Det finns massa grejer som man kan köpa till, men det är ett sjukt bra program. Jag hoppas ni gillar videon. Om ni gjorde det, gilla där nere. Lite längre video tror jag. Vi får se. Men ja, vi ses när vi ses. Hej då.